Och coach Jolamo, bronscoacher i EM 2009. Grattis. Tack. Trodde ni det här? Ja, det var vi har då kämpat för att uppnå det här. Så jag har då trott att det är fullt möjligt. Men det är en lång väg dit. Vi har väl aldrig pratat om annat egentligen än medalj. Vi har kanske inte varit lika inne på guld som... Så där va. Det, men vi har pratat om medalj hela tiden och att vi kan. Tror ni att det fanns någon... Vad trodde laget, tänker jag? Tänkte de hela tiden medalj, medalj, medalj? Tvivlar ni någon gång? Jag tror... Det är så lätt att säga. Men jag tror att turneringen i Frankrike gjorde nog att man fick en bra hum om vart man låg. Innan där så var ju... Det är svårt att säga riktigt vart man är någonstans och vilka möjligheter man har förrän man har en liten aning om hur de andra lagen ser ut. Man kan göra sitt bästa själv och förbereda sig på bästa sätt, men det handlar ändå om att det finns andra lag som också gör det. Men vi fick bra vibbar där igen. Hur gick ni in i matchen mot Tjeckien? Vilken inställning och hur tänkte ni? Ja, det var väl egentligen... Man kan säga att vi har ju mött Tjeckien någon gång förut. I Frankrike så mötte vi Tjeckien och vi visste att det är ett lag som alla kan attackera och de kan alla skjuta. Och väldigt kvickt lag. Vår strategi var väl egentligen inte någon speciell så, utan följa vår gameplan, den som vi har trott på hela tiden. Vi försöker göra vår grej så bra som möjligt. Alltså, sätta tryck i defense och våga offensivt och spela tillsammans. Och... Ja, inget, det har inte funnits någon mirakelmediciner här, inte i någon match. Utan det är liksom vad vi har jobbat med i 200 dagar sedan nyårslägret i Södertälje här när vi hade första samlingen. Många bra individuella insatser, trots att basket är ett lagspel. Clea Forsman, vem utav er ska kommentera henne? Alltså jag fattar inte vad hon håller på med ibland. Hon är precis överallt. Hon kan... göra mål och så kan han springa hem och så kan han blocka och så tar ner sin egen tur och så springer tillbaka och ser mål igen. Jag menar, hon har varit helt fantastisk och jag skulle bli mycket förvånad om hon inte blir MVP. Ni tror på MVP alltså? Fredrik, tror också det? Ja, Cleo är... Jag har svårt att se att någon annan spelare i den här EM-turneringen har varit viktigare för sitt lag eller varit svårare för motståndarna att stoppa än Cleo. Hon har gjort en fantastisk turnering. Faria Abdi, hennes insats då under turneringens gång? Alltså hon har ju också varit jätteviktig för oss, men kanske haft det lite tyngre ändå. En annan tjej som så att säga, klev upp på slutet var ju Binta Dramme som från typ ingenstans gjorde väldigt många viktiga poäng i vissa matcher. Brukar hon vara så här bra? Binta är ju som bäst när det betyder som mest. Hon är ju en sån här spelare som aldrig är rädd för någonting. Hon vågar ju gå in och försöka vinna matchen. Det är väl lite henne, har kommit att bli lite av hennes roll också. Hon är en sån här no-fear-spelare. Det spelar ingen roll om hon missar lite förra matchen. Hon kommer komma ut skjutande den här matchen ändå. Ja, så lyckades det verkligen. Hon var ju otroligt viktig för oss idag. Det går inte att undvika att se att det är en harmonisk trupp. Stämmer det? Så verkar det vara. Så det stämmer. Få konflikter inom laget. Ja, jag har inte sett det. Och idag är det glädjescener, antar jag. Ja. Mm.